Så ute vid kusten vid Östersjön, där gick handelsskeppen. Att få berätta, det är det som gör att jag tycker det här är så fantastiskt. Jag blåser glas för att min familj har hållit på med glaset. Så att jag är en fjärde generationens hyttarbetare. Jag är väldigt lycklig. Jag har vuxit upp i Småland för att musiklivet på min tid var väldigt, väldigt stort. 80% av alla operasångare på Stockholmsoperan hade härkomst ifrån Småland. Jag har ju en bakgrund som och gillar papper sedan långt tillbaka. Så att papper finns i mig. Jag har en vision om att fler kanske vill befolka och liksom verka i såna här miljöer. Hej! Jag heter Kristina och mitt företag Crear erbjuder skräddarsydda upplevelser i Småland. Nu är jag på väg till dagens första uppdrag på Lessebo Handpappersbruk. Men först ska vi träffa Mia Liljedahl som är pappersmakare. Jag har ju en bakgrund som och gillar papper sedan långt tillbaka. Min farfar har jobbat på stora bruket, på maskinpappersbruket. Min pappa var där i många år, i hela sitt liv. Han började som en springpojke och har även varit här och varit chef under många år. Så att papper finns i mig. Nu river jag ner detta som vi kallar för barpapper. Det är torkade växter i pappret. Det ska bli A6-kort och vi river ju alltid ner våra papper. För vi vill ha den här råkanten, så att vi skär uteslutande nästan aldrig vårat papper. Utan vi vill ha den här råkanten som visar att det är handgjort papper. Det är så många som har jobbat här genom århundraden och man kan nästan höra hur det gick till på den tiden när man är här. Och man kan se det framför sig när de står och jobbade vid alla kyparna och hur fuktigt och kallt och varmt det var om vartannat. Man kan verkligen känna in hur det var på den tiden när man går här nere i fabriken. Som pappersmakare, jag tänker att det är svårt idag att veta vad som kommer hända. Men som pappersmakare, alltså en framtid, vet faktiskt inte. Jag hoppas att det kommer att leva kvar. Jag tror att det kanske kommer att leva vidare i mindre skala. Men just så här som vi producerar kommersiellt och i stora kvantiteter, det tror jag kommer bli svårt faktiskt. Hej och jättevälkomna till Lessebo Handpappersbruk. Anledningen till att vi ligger där vi ligger är egentligen flera. Småland är musik. Väldigt många tonsättare, musiker, sångare har verkat verkar här i Småland. Och nu är vi på väg att träffa en av dem som för det musikaliska arvet vidare. Jag heter Lorenz Jonsson. Jag jobbar som sångpedagog och vocal coach. Ja, detta är Carolina Bengtsson, en ung sopran från Grimslöv. Och jag hade förmånen att få henne som elev redan när hon var 15-16 år. Och detta är ett riktigt framtidslöfte. Jag är väldigt lycklig. Jag har vuxit upp i Småland för att musiklivet på min tid var väldigt, väldigt stort. 80% av alla operasångare på Stockholmsoperan hade härkomst ifrån Småland. I popgenren lika så väldigt många kom ifrån Småland. Då har jag undrat, varför gör de det? Är det någonting man äter eller vad är det för någonting det kan bero på? Och det var bara för ett par år sedan jag förstod liksom bakgrunden med det. Och det är själva brukssamhället. Glasbruken, handpappersbruken, som då på 1800-talet skapade blåsorkestrar. Och den fick man vara med på arbetstid, så man fick betalt för att man satt och övade. Och därför så flyttades liksom musiken in i samhället. Och då liksom blomstrade hela musikverksamheten. Som de eleverna som jag har fått kontakt med, det är inte deras mat eller gener, utan det är ett intresse i familjen genom släktled där musik var en naturlig del av vardagen. F-
Framtiden med musiken i Småland tror jag kan bli bra, för att nu har kyrkan satt igång med undervisning. Och det var ju en sån sak som jag gick när jag var barn, och många av mina kollegor gjorde det. Så att kyrkan får en annan, ja, befästning i utbildningen. Från musik till litteratur. Nu ska vi bege oss till Elin Wägners lilla Björka, och där ska vi träffa en av alla de författare som är verksamma i Småland idag, Tina K. Persson. I vilket väderstreck ligger hemma? Hur ser man fast en sol i mörkret? Jag skissar upp ett arbetsplagg med många beredskapsfickor. Det är en sån viktig plats för inspiration och berättande, kvinnohistoria. Och det är en otroligt vacker miljö att befinna sig i. Sen så är det ju ett stort arv, liksom ett litterärt arv som Elin Wägner står för. I det här sköna så tänker jag att hon har... Här har hon också liksom samlat sin kamp. Tänk att du satte dina händer här på denna maskinen. Ja, jag har en vision om att människor också kan komma hit. Alltså, inte bara att vi reser ut. Att vi liksom, som är författare och poeter, söker scenerna i storstäderna eller på andra ställen. Utan också att människor kommer hit. Det måste samverka, vi kan inte liksom vara helt isolerade. Körsbärsträdet står granne med Gud, med plommonträdet och häggens doftande vita skum, blommornas lov. Mat och fika är också kultur. Småland är känt bland annat för sin ostkaka, men idag tänker jag prova en napoleonbakelse. Och sen ska vi ge oss iväg och träffa en tjej som är glasblåsare. Jag blåser glas för att min familj har hållit på med glaset, både som hyttarbetare och sliperiarbetare. Så att jag är en fjärde generationens hyttarbetare, och det är därför jag brinner för det. En flickpipa, tack. En flickpipa den här gången. Det var så att min farfar var graverare och jag fick öva hans graveringspenna. Och när jag inte kunde ta hjälp av honom när han dog, så sökte jag in på en skola. Och på den här skolan fick jag lära mig att både slipa och blåsa glas. Och där började jag brinna för glasblåsningen. Glastillverkningen i Småland lär ju aldrig riktigt försvinna, utan vi har ju alltid kvar de lite större bruken. Samt att idag så utvecklas det väldigt mycket studieglashyttor, som är små hyttor där folk kan arbeta själva och mer självständigt. Och de blir bara fler och fler och större och större. När man får upp positiv uppmärksamhet efter man har blåst ett glasbit, eller en positiv respons när de ser något glas man har gjort, så blir man väldigt glad och nöjd. För det är ju ändå någonstans en del av mig som jag gör i glas. Och jag får alltid positiv respons just för att jag är en ung kvinna som jobbar i ett väldigt mansdominerat yrke. Och det är alltid roligt att höra och se att folk faktiskt märker av den skillnaden. När det är ånga och produktion igång så är det lika varmt som i hytten på ett glasbruk. För då pyser det och ryker här och är väldigt varmt. Alltså känslan när man får berätta för någon och de plötsligt landar i aha, det är så det hänger ihop, och de ser sammanhang och mening i tillvaron. Och det är det som är så fascinerande med att jobba som guide och att få dela med sig då. Ja, detta var bara en liten del av det som Småland har att erbjuda. Här finns allt från historia, kultur, matupplevelser, design och inte minst den fantastiska naturen. Så hör av dig till mig så ska jag hjälpa dig att lägga upp din nästa kulturresa till Småland. Välkommen!